Tjenare alla storfiskare, jag står här med Christian från Let's Feast och han har en äventyrskanal på YouTube som gör allt möjligt, däribland fiske. Vi försöker i alla fall. Ja, men ni är jätteduktiga. Ja, alltså vi kallas ju Team No Fish av en anledning. Men han har jättemånga som följer honom, som vill komma igång och fiska. Även vi har jättemånga som tittar på oss som vill börja fiska. Och därför får vi jättemycket förfrågningar. Och därför ska vi nu visa hur enkelt det är och exakt vad man behöver bara för att komma igång och börja komma ut. Och idag ska vi främst fokusera på vad man behöver för att komma igång och fiska abborre. För abborre, det är en fisk som alla, precis var de än bor i hela Sverige, kan fiska. Och jag tror att det är väldigt många där är liksom ute som har fiskesakerna men inte liksom vet om alla tips och tricks. Även jag däribland liksom. Så det ska vi visa nu. Vill du ha spö? Och för att fånga fisk så måste man ha ett spö. Det är nog en förutsättning, tror jag. Exakt, det är typ det viktigaste. Ja. Och när man fiskar abborre så vill man inte ha ett för stort spö. För man vill kunna kasta bra, men abborren är inte superstor. Så man vill ändå ha bra känsla. När man Men vilken längd ish brukar vara till abborre och gädda då? Ja, till abborre så är det bra att ha ett spö som är ungefär 7 fot. Och det är ungefär 210 centimeter. Ungefär som... Ja, det stämmer nog. Och sen så behöver den rulle till det. Och på rullen så har jag någonting som heter flätlina. Och till abborre så är 0,13 mm perfekt. Men det är en sak som jag har lärt mig, förlåt om jag avbryter, men så här, just, jag håller på att ramla. Vad är det här? Jag var tvungen att stå i en uppförsbacke. Nej, det är att jag hade i väldigt många år när jag fiskade nylonlina. Ja. Och det var jättesvårt att känna liksom när huggen kom och göra själva mothugget. Så det är en sak jag vet, att flätad lina, det är väldigt bra att ha. Exakt, för nylonlina, det är töjbart. Då känner man inte hugget, medan flätlina är helt stumt. Ja. Så då känner man minsta lilla pill. Ja, exakt. Och det underlättar väldigt mycket. Det finns också många olika färger på linan. Men det spelar egentligen ingen roll. Utan bara kör på den färgen som ni tycker är snygg. Det finns 2 olika sorters rullar man ska köra med. Och den rullen som jag rekommenderar när man ska börja fiska, den är sån här, en haspelrulle. Just där, den divar ballistic, men det finns billigare. Men jag tycker om den väldigt mycket. Sen finns det också någonting som heter spinnrulle eller multirulle. Och den är mycket svårare att kasta med. Men vad är det för skillnad då? Förutom att den här ser mycket häftigt. Det ser ut som havsfiske liksom. Man ska ut och fiska tonfisk. Ja, typ. Ja, men en stor skillnad, det ser mycket proffsigare ut. Ja. Men du kommer längre när du kastar med en haspelrulle. Okay. Och det blir också mindre trassel. Men vad finns det för fördelar att börja som nybörjare på en sån här då? Förutom att man är coolast i stan liksom. Nej, det finns ingen fördel. Det gör inte det? Så gör inte det. Nej, gör inte det. Nej, men en fördel är att om du kastar stora beten så är det lättare att kasta med dem. Man får inte ont i tummen. Okay. Men när man fiskar abborre så fiskar man små beten. Ja. Så haspelrulle är jag rekommendera. Gör rätt, kör haspelrulle i början i alla fall. Exakt. Okay. Och för att fånga abborre så behöver man ju sätta någonting på änden av linan. Man kan liksom inte bara kasta ut med en lina. Nej. Det blir lite svårt. Ja, det blir svårt. Så jag har här tagit fram mina 5 bästa beten till att börja med. Som är jätteenkla att fiska med och som fångar fisk bra. Så nu ska vi titta på dem. Är det några som du känner igen? Ja, så till att börja med här har vi den klassiska liksom jiggly-jiggen. Alltså det här är liksom, den simmar väldigt fint, väldigt fina färger. Alltså helt ärligt, jag bara hittar på lite nu när jag pratar, men jag kan ju låtsas att jag vet lite. Den här vet jag dock vad det är. Det här är faktiskt en popper. För den poppar liksom i vattnet. Man poppar och den typ, typ man ska väl dra och ska den skvätta. Och det ska till och med vara jättebra för abborre. Sen har vi då här, det här är någon slags spinnare-mutation. Med en sked här bak, lite tyngre huvud och en trekrok ner till. Den vet jag är bra till abborre. Sen har vi någon liten bläckfiskaktig alien-sak. Som säkert också är jättebra till abborre, annars hade nog inte Tobias stoppat den där. Och sen till sist har vi då en till jigg. Men nu tänker jag som så här: har jag rätt här Tobias? Eller liksom, ja, du får helt enkelt ta och fylla i lite. Ja, det var helt rätt. 100 poäng. Okay. Nej, men vi börjar med jiggen som är den absolut vanligaste. Och den är bra när det är kallt i vattnet. Och abborren lite sega. Bara sätter man på ett jigghuvud som vi kommer visa sen. Som höst, vinter, vår. Höst, vinter, vår. Ja. Men abborren, de är oftast, i alla fall på sommaren, väldigt nyfikna av sig. Så de vill ha beten som rör sig mycket och som skramlar mycket. Och då har jag tagit de andra beterna. Och här ser ni den är, vad heter den? Det är som du sa, en kombination mellan en spinnare och ett hårdbete. Som den har en spinnare längst bak och den snurrar. Ja, samtidigt som man kör liksom. Exakt. Och sen är den ändå ganska tung så den flyttar nog ner ganska fort kan jag tänka mig. Exakt, så man kan fiska den på djupt. Ja, också när den väger lite kan man komma 50 meter när man kastar. Ja, det är jättebra. Så den är också bra. Och sen så har vi även en popper. Det här är rätt faktiskt. Ja, men hur fiskar man med den då? Alltså... Du kastar ut
och sen så fiskar du på ytan. Okej. Eller den flyter, så du kan inte fiska det under, men det går i alla fall på ytan. Och oftast på sena kvällar och på morgonen så jagar abborren ytan. Och då kan man få jättekola hugg. Okej. När de går upp och hugger, alltså det är himla häftigt. Ja, jag kan tänka mig det. Och sen har vi någonting som heter chatterbait. Och det är faktiskt ganska nytt. Men det är väldigt effektivt för stor abborre. Alltså riktigt Den stor. ser riktigt god ut. Och det här har en spinnare med den här, eller liksom är den bara till för att simma lite typ? Ja, den simmar lite, den spinner inte, men den gör så här, viftar fram och tillbaka. Okej. Också ett bete som är väldigt, så här, gör mycket reklam för sig. Ja, för man ser ju alltså att tentaklerna på den här, de är ju bra. Ja. Men man kan sätta på jigg på den också. Som vi kommer visa strax också. Det här var bara jiggskallen. Ja, man kan fiska så, men sen sätter man på en jigg sådär. Så simmar den ännu bättre. Exakt. Smart. Och sen har vi då, jag tog en stor jigg som också en liten jigg. För man är bra att ha olika storlekar. För jiggen är det bete som flest fiskar abborre med. Okej. Så vi har bra att ha en lite större jigg och bra att ha en liten mindre jigg. Men nu har vi visat hur man monterar ett jigghuvud. För det är faktiskt ganska svårt. Det är inte... Nej, jag har lärt mig några knep nyligen. Men att om man inte vet om de knepen så är det lite pilligt. Men jag ska visa mina specialknep nu. Vår vän Robin, han blev lite fiskesugen när vi stod här. Så han fick en liten abborre som vi pratar om. Så då kan vi passa på att visa hur abborren ser ut. Som ni ser här så ser den ut så här. Och abborren, den kan man ta i munnen. Men det är viktigt att inte hålla den så här samtidigt som man håller munnen. För då kan den ta skada här i nacken. Så den alltid har ett finger under magen och håller den så här. Och sen så, abborren, den har väldigt vassa fenor här uppe. Här kan man sticka sig. Så om man vill hålla abborren så antingen i munnen eller så kan man ta fingret över så här. Sen kan man ta ner den och hålla så. Så sticker man sig inte på den. Vilket lifehack! Så, men abborren ska inte vara uppe för länge, så jag tror vi tar och släpper tillbaka den och visar hur man riggar en jigg. Abborre kan man äta. Det är faktiskt väldigt gott, men man ska inte ta upp för mycket abborre. Så, speciellt inte sådana små. Ta inte upp för små abborrar, men ta inte upp heller för stora. För abborren, den växer sig det tar jättelång tid för en abborre att bli stor. Så om de är över kilot så skulle jag säga att man inte ska ta upp dem. Runt 5 hektar till 8 hektar perfekt. Ungefär från 35 till 40 centimeter. Det är bra matabborrar om man vill ta hem och äta. Och den här jiggen, den heter Flatness Mini. Och den har faktiskt designat i någonting som heter Photofish. Och det är någonting som vi kan ha gratis annonserat. Där man kan göra sina egna färger på jiggarna. Det finns oändligt med valmöjligheter. Så det är ett hett tips om man vill testa någonting. Jag vill designa sin egen färg. Men denna jiggen, den är ungefär 9 cm. Och det är ett bra storlek på en jigg. För då kan man fånga både stora och mindre abborrar. Sen har jag en jiggkrok här. Och det man gör är att du mäter ut var jiggkroken kommer komma upp. Så du liksom tar och kollar här. Och den kommer gå upp ungefär vid den där, som ni ser, den där lilla saken. Så kan man även göra ett litet märke där i jiggen. Sen tar man bara och sätter den så här. Trär in kroken så. Och sen försöker man att jiggkroken kommer ut där man har gjort märket. Där har vi trätt en jigg. Nu kanske inte blev den snyggaste träningen, men helt okej. Och de behöver inte vara perfekta, utan man kan såklart få abborre även om den är lite sned. Men jag tänker lite som så här, är någonting jag är fullkomligt sämst på så är det knutar. Då tar jag och visar hur man knuter. För vi sa att man ska ha flätlina. Men om du bara har flätlina så kan abborren, den har inte tänder men den har lite små skrap. Så du måste ha en tafs mellan flätlinan och kroken. Och det kan ju även hända att det kommer en gädda, även fast man fiskar abborre. Eller görs. Oj. Så man behöver en tafs. Sen såklart, när man är ute och fiskar så vill man ha en snygg väska och ha allting i så att man lätt kan ta med och gå. Så har jag denna väskan här. Har jag jiggkrokar. Jag kan visa här i detta faktiskt. En hel låda med jiggkrokar i olika storlekar. Allt från 5 gram till 21 gram. Och sen så har jag alla hårdbeten i den boxen. Sen har jag lite saker för dropshot, för Carolina och lite andra massor med jigglådor som man har att välja mellan. När jag fiskar abborre så kör jag med Fluor Carbon Tafs och denna är 0,40 men 0,30 till 0,40 är perfekt om man fiskar abborre. Tar jag bara linan här och sen så har jag ungefär 40 cm. Tar jag bara knipsar av där. Så har vi själva tafsen. Nu kommer storfiskar Robin här och först levererar han en abborre och nu levererar han en gädda. Och detta är lite, precis som Christian nämnde, anledningen till att man behöver ha en tafs när man fiskar abborre. Som ni ser här
så har gäddan vassa tänder. Så om man skulle fiska abborre och sen så kommer gäddan och hugger, så vill man inte att gäddan ska få ett bete i munnen som simmar iväg. Utan då är det en av anledningarna till att man ska ha en tafs. Nu skulle vi göra tafsen, sa du då. Men det är knutarna jag har problem med. Det är så. Jag tänker lite så här, 10 kärringknutar motsvarar ungefär en bra knut. Stämmer det? Det stämmer. Så jag har 10 kärringknutar. Det man behöver knyta i ena änden, det är ett lekande som ser ut sådär. Sen är det ett beteslås. Det är ett BFT Fast Attach och det fungerar faktiskt bättre än ett beteslås tycker jag. Nu börjar vi med att knyta på lekandet. Nu är knutar väldigt svåra att filma, men den knuten som jag gör just nu, den heter grinneknut och ni kan ju enkelt googla upp hur man gör. Men först tränar igenom den linan en gång genom den här ringen. Sen lägger ni den dubbel. Gör den ögla. Och sen ska denna änden genom öglan 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Och sen är det bara dra åt. Och sen dra åt där. Och sen får man fixa till lite knuten så där. Där har ni en bra knut som håller. Och sen när man sätter på denna BFT Fast Attachen som man sätter på betet, så är det självklart att man ska göra exakt samma knut som jag gjorde på lekandet. Först genom en ögla, snurra 4 varv och sen dra åt. Men jag tror det är enkelt om man väl... Alltså det finns ju som du säger tutorials på Google, man bara kan googla och då finns just steg för steg antagligen. Sen är det viktigt att man inte har ett stort fult ände som hänger, utan man ska klippa av den där. Men inte för nära, för då är det lätt att knuten går upp. Så inte precis där, utan ha en liten bit som knuten kan glida på. Och när man knyter på tafsen som vi har gjort nu på flätlinan som är på spöet, så är det viktigt att göra en knut som heter Palomar-knut. Och den knuten är faktiskt väldigt lätt att göra, men den är svår att visa. Så sök på YouTube på Palomar-knut eller sök på Google, så kommer ni garanterat hitta någon bra instruktion. Och nu tänker jag, det är många som säkert undrar hur det stavas. Så där stavas det då, eller? Exakt. Ja. Och nu vill vi givetvis sätta på denna jiggen på tafsen som vi precis har gjort. Och det är jättesmidigt med sånt här BFT Fast Attach. Du bara håller det sådär, tar jiggen, klär på den så, snurrar är den på. Då kan man lätt byta jättesnabbt om man vill testa någonting annat. Och den där lossnar alltså inte om du får en fisk? Nej, den håller i typ 99 fall av 100. Någon gång har det hänt, men det är typ väldigt sällan. Väldigt sällan. Nu har vi väl gått igenom det mesta. Är det någonting som du tänker, att nu håller på att ramla som du också, men är det någonting som du tänker på som du skulle vilja veta? Alltså någonting som jag skulle vilja veta, det är, alltså jag har alltid när jag har kört jigg, det är liksom, jag har bara vevat. Och det har funkat ibland, men då är det liksom på sena sommarkvällen när de är på jaga vid ytan då. Men jag har fått höra att ungefär 90% av fiskarna hugger när den är på väg ner. Exakt. Det stämmer. Ja, när man varit på botten, ja. Och sen rycker man, ja. Och sen stannar man, och sen sjunker den. Ja. Det är då de kommer. På vägen ner alltså. Ja, exakt. Och men vad är liksom bästa sättet? Kan du ta och visa lite? Hur ska jag liksom jigga egentligen? Jo, men vi kan ta mitt spö här, så ska vi gå ner till ån och ta Robins fiske där, som är så himla fiskesugen. Han kan liksom aldrig... Nu vevar ju du helt på fel håll. Det gör man. Eller är det jag som vevar på fel håll? Det är du som vevar åt fel håll. Men jag föredrar att säga att det är ni alla andra som vevar åt fel håll. Men ett tips kom jag på. Ja. Man kan byta sida på veven. Ja. Så det kan vi visa hur man gör. Det är faktiskt väldigt lätt. Och på denna divarullen tar man bara detta locket och skruvar loss. Jättesmidigt. Och sen ser man till att inte tappa den. Och sen så tar man också och vevar veven åt fel håll. Så du vevar den bakåt. Är den ute sätter man i veven på andra sidan här. Och sen så skruvar man i locket. Vi skickade bort Robin här, han får inte fiska mer. Han fångar upp alla fiskar annars. Jag kan visa hur man kastar också samtidigt. Det är jättelätt. Det är bara att ta denna, fälla över byglan. Sen tycker jag om att hålla tummen där, så man håller linan. Ta bak. Kastar ut, släpper. Och sen så är det bara att fälla över byglan igen. Och nu är det jättelätt. Först så kastar man ut och låter betet sjunka ner till botten. Och då ser man genom att linan inte åker ut mer. Det blir liksom slak. Exakt. Så tar man bara, tycker jag om, och rycker
upp 3 gånger. Så här lite småryck. 1, 2, 3. Och sen är det viktigt att ha spänd lina. Detta låter mer avancerat än det är. Men rycka uppåt och samtidigt så vevar man in lite lina. Så man hela tiden har direktkontakt med betet. Så man känner om det skulle komma en fisk och hugga. Det var nog det. Är det någonting mer du undrade, Christian? Nej, det var väl det här med trixet just att köra längs med botten och sen 3, 1, 3, 2. Ja, olika ryck liksom. Exakt. Ja. Så den liksom bara du. Men kan inte du göra som så, när man liksom fiskar jiggar sådär, kan inte du klippa in ungefär hur det ser ut den går på botten när du gör så som du kör? Det gör vi här. Nu har vi gått igenom grunderna. Ett sista tips nu innan folk beger sig ut och börjar fiska, det är att inte stå kvar på samma ställe för länge. Det är ett bra tips. Så byt ställe om ni inte får abborre. Jag har sett folk som bara står och fiskar. Men abborra liksom, om man tänker sig att säg att jag vill gå till en sjö som inte är så jättestor, jag kan gå runt. Vad ska jag leta efter där abborren troligast kommer befinna sig? Liksom, vad tycker liksom abborren om att vara på för slags ställen? Om man bara går runt land så här, så tycker jag att det är jättebra att fiska utanför näckrosor. Där de kan gömma sig liksom? Ja, exakt. Okej. För vid växtligheterna så finns det mycket småfisk. Och de småfiskarna tycker abborren om att gå runt och äta. Okej, ja men då är jag med. Och nu under denna dagen så har vi faktiskt varit ute och jiggat bland annat abborre. Och den videon har vi släppt på din kanal. Alltså tror det eller ej kära vänner, men vi har fångat fisk. Vilket är helt galet och väldigt mycket av Tobias tips här kom till nytta. Så ta och spana in den videon. Det kan ni göra, jag kan sätta en länk här. Och sen så får ni så bra storfiskare, se till att gilla filmen om ni lär er någonting. Och sen kan ni kommentera i kommentarsfältet vad ni vill att jag ska visa hur man fiskar nästa gång. Om det är gädda, om det är mött, om det är abborre. Gös. Får göra en instruktionsvideo. Ja. Perfekt. Är det någonting mer du vill säga? Nej, känner mig färdig här en hel dag med fisk, en hel dag med äventyr. Stort tack för alla tips. Ut och fiska med er. Tja! Hej då!